Ersta diakonisällskap är en ideell förening som grundades samtidigt som diakonin kom till Sverige under 1850-talet. På sommaren 1851 öppnades ett sjukhus på Kungsholmen med plats för 12 personer. Samtidigt startade Sveriges första sjuksköterskeutbildning. Den första föreståndaren hette Marie Cederskiöld, prästdotter från Småland och en vid den här tiden ovanligt bildad och kunnig person. Efter ett års praktik vid diakonissanstalten i Kaiserswerth i Tyskland tillträdde Marie Cederskiöld föreståndarinnatjänsten och ledde i 10 års tid det dagliga arbetet vid diakonissanstalten i Stockholm. När Marie Cederskiöld rörde sig i kvarteren kring Pilgatan på Kungsholmen stötte hon ofta på barn som var dåligt klädda och smutsiga. Hon blev medveten om den riktiga nöden. Hennes tankar sökte efter möjligheter att hjälpa och så drevs hon till att öppna både ett barnhem och en skola för dessa familjer.